Ordspråksboken. Kungens tankar är som vattenbäckar i Herrens hand. Han leder den vart han vill. Var och en tycker att hans vägar är rätta. Men Herren är den som prövar hjärtan. Att handla rätt och rättfärdigt är mer värt för Herren än offer. Stolta ögon och högmodigt hjärta, det ogudaktigas lykta är synd. Den flitiges omtanke medför idel vinst, hastverk idel förlust. Att vinna skatter med lögnaktig tunga är ett jagande efter vind för dem som söker döden. Det ogudaktigas våldsdåd snärjer dem själva, eftersom de vägrar göra det rätta. Krokig väg går syndfull man, den rene går rakt fram. Bättre bo i en vrå på taket än dela huset med en grälsjuk kvinna. Den ogudaktiges själ har lust till det onda. Hans nästa finner ingen nåd i hans ögon. Straffas bespottaren blir den okunnige vis. Undervisas den vise, mottar han kunskap. Den rättfärdige ger akt på den ogudaktiges hus. Han störtar det ogudaktiga i olycka. Den som tillsluter sitt öra för den fattiges rop ska själv ropa utan att få svar. Hemlig gåva dämpar vrede. En skänk i det fördolda stillar stor förbittring. Att rätt skipas är den rättfärdiges glädje, men brottslingarnas skräck. Den människa som far vilse från klokhetens väg hamnar i det dödas församling. Den som älskar glada dagar blir fattig, den som älskar vin och olja blir inte rik. Den ogudaktige ges som lösen för den rättfärdige. Den trolöse sätts i det rättsinniga ställe. Bättre bo i ett öde land än tillsammans med en grälsjuk och elak kvinna. Den vise har dyrbara skatter och salvor i sin boning. En dåraktig människa slösar bort dem. Den som far efter rättfärdighet och godhet finner liv, rättfärdighet och ära. En vis man kan storma en stad full av hjältar och bryta ner det fäste som de litade på. Den som vaktar sin mun och sin tunga bevarar sitt liv för svårigheter. Bespottare kallas den som är fräck och övermodig, den som handlar i måttlöst övermod. Den lates begär blir hans död, ty hans händer vill inget göra. Den snikne fikar alltid efter mer. Den rättfärdige ger utan att snåla. Det ogudaktigas offer är avskyvärt, särskilt när det bärs fram i ont syfte. Falskt vittne ska förgås. Den som lyssnar får tala till punkt. Den ogudaktige visar upp en trotsig min. Den rättsinnige går sin väg rakt fram. Ingen vishet, inget förstånd, inget råd förmår något mot Herren. Hästar rustas för stridens dag, men segern kommer från Herren. Gott namn är mer värt än stor rikedom. Gott anseende bättre än silver och guld. Rik och fattig får leva sida vid sida. Herren har gjort dem båda. Den kloke ser faran och söker skydd. Oförståndiga går vidare och får sitt straff. Lön för ödmjukhet och Herrens fruktan är rikedom, ära och liv. Törnen och snaror ligger på en svekfulles väg. Den som vill bevara sitt liv håller sig fjärran från dem. Vänj den unge vid den väg han bör vandra. Så viker han ej av från den när han blir gammal. Den rike råder över de fattiga. Låntagaren blir långivarens slav.
Den som sår orätt får skörda fördärv. Hans vredes stav skall få ett slut. Den som unnar andra gott blir välsignad, för han delar sitt bröd med den fattige. Driv ut bespottaren så upphör kivet, och det blir slut på tvist och smädelse. Den som älskar hjärtats renhet och talar vänligt får kungen till vän. Herrens ögon vakar över kunskapen. Den trolöses ord gör han om intet. Den late säger, det är ett lejon där ute, jag kan bli dödad mitt på gatan. Främmande kvinnors mun är en djup grop. Den Herren är vred på faller i den. Oförstånd vidlåder barnets hjärta. Fostrans ris driver bort det. Att förtrycka den fattige för att få mer, och att ge åt en rik leder bara till utarmning. Vänd hit ditt öra och hör det visas ord. Lägg min kunskap på ditt hjärta. Det är gott att du bevarar dem i ditt inre. Låt dem alla ständigt vara på dina läppar. För att du ska sätta din förtröstan till Herren undervisar jag idag just dig. Ja, jag har skrivit till dig 30 ord med råd och kunskap för att lära dig sanningens tillförlitliga ord, så att du rätt kan svara dem som har sänt dig. Plundra inte den fattige därför att han är fattig, och krossa inte den olycklige i rätten. Ty Herren ska ta sig an deras sak. Dem som rövar från dem ska han beröva livet. Ge dig inte i lag med en lättretad man och gå inte in till en hetlevrad, så att du lär dig hans vägar och lägger en snara för ditt liv. Var inte bland dem som ger handslag och går i borgen för lån. Varför skulle man få ta den säng som du ligger på när du inte kan betala? Flytta inte en gammal gränssten som dina fäder har rest. Ser en man som är skicklig i sin syssla, han får träda i kungars tjänst och behöver inte tjäna vanliga människor. När du sitter till bords med den förste, besinna då vem du har framför dig. Sätt kniven mot din strupe om du är allt för hungrig. Var ej lysten efter hans läckerheter. Det kan vara bedräglig kost. Slit inte ut dig för att bli rik. Var klok nog att avstå från det. Far inte med blicken efter det som ingenting är. Där det gör sig vingar och flyger som örnen mot himlen. Ät inte den missunnsammes bröd. Var ej lysten efter hans läckerheter. För han handlar efter sina själviska beräkningar. Ät och drick, säger han till dig, men menar dig. Den bit du ätit måste du spy ut, och dina vackra ord är förspilda. Tala inte för en dåres öron, han föraktar dina kloka ord. Flytta inte en gammal gränssten och gör inte intrång på de faderlösas åkrar, ty deras återlösare är stark. Han ska föra deras talan mot dig. Öppna ditt hjärta för tillrättavisning och dina öron för kunskapens ord. Låt inte pojken vara utan fostran. Slår du honom med riset ska han inte dö. När du slår honom med riset räddar du hans själ från dödsriket. Min son, om ditt hjärta blir vist gläder sig också mitt hjärta. Mitt innersta fröjda sig när dina läppar talade rätta. Låt inte ditt hjärta avundas syndar, utan sträva alltid efter Herrens fruktan. För visso har du då en framtid, och ditt hopp skall ej bli om intet. Hör, min son, och bli vis, och låt ditt hjärta gå rätta vägar. Umgås inte med drinkare eller med dem som frossar i mat. Ty drinkare och frossare blir fattiga. Och sömnaktighet ger trasiga kläder. Lyssna till din far som har fött dig och förakta inte din mor när hon blir gammal. Förvärva sanning och sälj den inte. Förvärva vishet, fostran och insikt.
Jubel fyller den rättfärdiges far. En vis son skänker glädje. Låt din far och mor vara glada. Må hon som fött dig kunna fröjda sig. Min son, ge mig ditt hjärta och låt mina vägar behaga dig. Ty skökan är en djup grop, den okända kvinnan en trång brunn. Ja, som en rövare ligger hon på lur. Hon förökar de trolösa skaran av människorna. Vem ropar ack? Vem ropar ve? Vem vållar kiv? Vem klagar? Vem har sår utan orsak? Vem har dimmiga ögon? Det som stannar länge vid vinet. Det som går för att pröva kryddat vin. Se inte på vinet att det är så rött. Att det ger sådan glans i bägaren och rinner ner så lätt. Till slut biter det som en orm. Och stinger som en giftorm. Dina ögon får då se konstiga syner. Och ditt hjärta talar galenskaper. Du blir lik en som ligger mitt ute på havet eller svävar i toppen av en mast. Det slår mig, men det gör inte ont. Det ger mig stryk, men jag känner inget. När ska jag vakna så att jag kan få tag i mer? Avundas inte onda människor och längta inte efter att vara med dem. Deras hjärtan tänker på våld. Deras läppar talar olycka. Genom vishet byggs huset, genom förstånd hålls det vid makt. Genom kunskap fylls rummen med allt som är dyrbart och ljuvligt. En vis man är stark, en man med kunskap är väldig i kraft. Genom skicklig ledning kan du föra krig. Många goda rådgivare ger seger. Visheten är för hög för dåren. I porten öppnar han ej sin mun. Den som tänker ut onda planer, han skall kallas intrigmakare. Dårskapens påfund är synd och bespottaren möter avsky bland människor. Låter du modet falla i nödens stund, då blir din kraft ringa. Rädda dem som släpas till döden och drag dig inte undan dem som stapplar till avrättningsplatsen. Om du säger, vi visste det inte, skulle inte han som prövar hjärtan märka det. Skulle inte han som vakar över din själ veta det. Han ska vedergälla var och en efter hans gärningar. Ät honung, min son. Det är gott. Självrunnen honung är söt för din gom. Så är kunskap och vishet för din själ. Om du finner dem har du en framtid och ditt hopp blir ej om intet. Ligg inte på lur, du ogudaktige, vid den rättfärdiges boning. Ödelägg inte hans hem. Ty den rättfärdige kan falla 7 gånger och resa sig igen, men det ogudaktiga stupar när olyckan kommer. Gläd dig inte när din fiende faller. Låt ej ditt hjärta fröjdas när han störtar omkull, så att Herren ser det med misshag och vänder sin vrede från honom. Harmas inte över det onda. Avundas inte det ogudaktiga. Ty den som är ond har ingen framtid. Det ogudaktigas lampa ska slockna. Min son, frukta Herren och kungen. Ge dig inte i lag med upprorsmän. Ty plötsligt kan olycka komma över dem. Och vem vet när ödeläggelse från dessa båda kommer. Dessa ord är också av visa män. Att ha anseende till personen när man dömer är orätt. Den som säger till den skyldige, du är oskyldig, honom ska folk förbanna och nationer fördöma. Men dem som skipar rättvisa ska det gå väl. Det ska bli välsignade med goda ting. En kyss på läpparna är det när någon ger ett rätt svar. Fullgör ditt arbete på marken. Gör allting klart åt dig på åkern. Sedan kan du bygga dig ett hus. Vittna inte mot din nästa utan orsak. Inte vill du bedra någon med dina läppar. Säg inte, vad han har gjort mot mig ska jag göra mot honom.
Jag ska ge var och en vad han förtjänat. Jag gick förbi en lat mans åker, en oförståndig människas vingård. Och se, tistlar hade växt upp överallt. Marken var täckt av nässlor. Stenmuren låg nerriven. Jag såg det och tog det till hjärtat. Jag betraktade det och tog lärdom av det. Sov ännu något. Slumra lite till. Lägg ännu en tid armarna i kors för att vila. Så kommer fattigdomen över dig som en lösdrivare och armodet som en väpnad man. Dessa ordspråk är också av Salomo, samlade av Hiskias, judakungs män. Det är Guds ära att dölja en sak och kungars ära att utforska den. Himlens höjd och jordens djup och kungars hjärtan kan ingen utransaka. Tag bort slagget från silvret så får guldsmeden fram en klenod av det. Tag det ogudaktiga ur kungens tjänst så blir hans tron befäst genom rättfärdighet. Förhäv dig inte inför kungen och ställ dig inte på det storas plats. Ty det är bättre att man säger till dig, stig hit upp, än att du flyttas ner för en förnämare man som dina ögon har sett. Var inte för snabb att starta en rättstvist, för vad tänker du göra längre fram om din motpart skämmer ut dig? Lägg fram din egen sak mot din motpart, men röj inte någon annans hemlighet, så att inte någon som hör dig drar skam över dig och du för all framtid får dåligt rykte. Som guldäpplen i silverinfattning är ord talade i rätt tid. Som en ring av guld och ett dyrbart smycke är en vis förmanare för ett lyssnande öra. Som snöns svalka på en skördedag är en pålitlig budbärare för den som sänt honom. Sin herres själ vederkvicker han. Som moln och vind utan regn är den som skryter med gåvor han inte ger. Genom tålamod kan furstar övertalas. En mild tunga kan krossa ben. Om du finner honung, ät inte för mycket så att du blir övermätt och kräks. Låt inte din fot komma för ofta i din väns hus så att han tröttnar på dig och får motvilja mot dig. En stridshammare, ett svärd och en skarp pil är den som vittnar falskt mot sin nästa. Som en ruttnande tand och en slintande fot är förtroende för en svekfull på nödens dag. Att sjunga visor för ett sorgset hjärta är som att klä av sig en vinterdag eller som syra på soda. Om din fiende är hungrig, ge honom att äta. Om han är törstig, ge honom att dricka. Då samlar du glödande kol på hans huvud och Herren ska belöna dig. Nordanvind för med sig regn, tasslande tunga sura miner. Bättre bo i en vrå på taket än dela huset med en grälsjuk kvinna. Som frisk vatten för en törstig själ är gott budskap från fjärran land. Som en grumlad källa och en förorenad brunn är en rättfärdig som ger efter för en ogudaktig. Att äta för mycket honung är inte gott. Att söka sin egen ära är inte ärofullt. Som en nedbruten stad utan murar är den man som inte kan styra sitt sinne. Bibeltexter och uppläsare använda med tacksam tillstånd av Svenska Folkbibeln. Röstmodifiering och ljudredigering. Lars Borre, studio i Borås. Bilder och musik använda utan tillstånd av respektive upphovsrättsägare. Därför får materialet inte användas i vinstgivande syfte, utan enbart spridas som gåva. Om du tycker att denna videopresentation tilltalat dig och kanske givet en djupare insikt i skaparens fantastiska värld,
så är du välkommen att swisha en liten gåva som uppskattning på 0735 26 75 56. Det är ett helt och hållet ideellt arbete och du har fri tillgång till ett stort antal videos om olika bibelböcker på YouTube. Sök bara på Lars Borre plus önskad boktitel. Jag önskar dig Guds rika välsignelse i dina studier av hela Guds ord och din vandring på den vägen.